Den här veckan blir ju avslutningen, den fjärde filmen i serien som är kopplad till det jag såg under golfveckan, alltså när jag spelar med vanliga golfare. Här tänkte jag visa kroppsrörelsen som jag ser överlag på de vanliga golfarna. Det vill säga att de gör precis tvärt emot vad elitspelarna gör i baksvingen och tvärt emot i genomsvingen. Jag tar det här på ett enkelt, lugnt och metodiskt sätt och det här kommer du kunna träna på hemma i lugn och ro och det kommer ge dig väldigt, väldigt snabb effekt på hur du slår golfbollen. Sista filmen kopplat till iakttagelser från golfveckan A6 2020. Tänkte jag ta en grej som har ju egentligen väldigt mycket att göra med hur kroppen rör sig. Och det här som jag kommer visa nu, det ska jag säga, det var nästan genomgående på alla jag spelade med. Och det jag vill belysa här, det är ett tvärtom förhållande som många av er gör när ni svingar. När ni har ställt er i golfuppställning och ni ska göra en baksving, så av någon anledning så flyttar ni vänster axel uppåt, vilket gör att huvudet flyttar sig bakåt. Och på toppen av svingen så ser det ut på det här sättet. Från den här vinkeln så blir det så. Så att avståndet till bollen är längre och jag har också flyttat mig i sidled. Det är två faktorer där som gör det svårt att träffa. I baksvingen så vill jag att vänster axel rör sig nedåt där och höger uppåt. Och då kommer ni se att då kommer huvudet att vara kvar mycket, mycket mer centrerat. Från den här vinkeln så kommer det se ut så istället, där. I nedsvingen så blir det precis samma förhållande egentligen, tvärtom. Är jag i den här positionen som många av er är, så startar man med att skicka upp höger axel här och kommer in på det här sättet i bollen. Från den här vinkeln så såg det ut så i baksvingen och ser ut så. Det jag vill här, när jag har gjort rätt rörelse här, det är att i nedsvingen så byter de här två plats. Så att när jag börjar komma in i bollen så kommer höger axel att vara närmare bollen och marken och det ser ut så igenom. Från den här vinkeln, korrekt baksving. Här någonstans är de parallella. Nu kommer höger axel att komma ner. Man brukar säga att man täcker bollen, man är mer över bollen och jobbar igenom dit. Det här har ju jättestor påverkan på hur du träffar, alltså konsekventa bollträffar. Och det här kan du träna hemma genom att du ställer dig. Ta en golfklubba, så börjar du träna baksving. Det här har jag lagt parallellt på axlarna. Luta mig framåt. Och så ser jag till att jag i baksvingen pekar det här skaftet en liten bit framför bollen. På vägen ner, då brukar jag sätta golfklubban så här. Så jag har klubbladet rakt ut från axlarna. Jag svingar upp på toppen där. Och sen jobbar jag ner. Så att klubbladet nu här kommer fram och pekar neråt mot marken. Där har jag rätt förhållande. Så där kan du dela upp och köra i två serier. En serie baksving, en nersving. Och det här syns ju väldigt tydligt. Om jag ställer upp mig här med en järnsexa. Svingar upp till toppen här. Så avslutar jag faktiskt med att jag är lite, lite sidolutad mot bollen. Istället för att jag rör mig upp och på det här sättet. Det här är ju en kanongrej att träna när du kör dina range och teknikpass. Du kan även träna de här drillarna hemma framför spegel. Och gärna filma dig själv också och titta hur det ser ut. Lycka till!